På väg till Fredriksdalsteatern i Helsingborg gör många teaterbesökare en visit på Sofieros slott, gamle kungens sommarresidens och 2010 utnämnd till Europas vackraste park. Gröna hissen utspelar sig i en fastighet någonstans i Helsingborg, inte alls långt ifrån kärnan. Vi passerar idrottsplatsen Olympia, Helsingborgs IFs hemmaarena. Och i närheten ligger Fredriksdalsteatern, där det har spelats friluftsteater sedan 1932. Teateranläggningen är en del av Fredriksdals museum. Det är några minuter kvar till att Eva Rydberg och hennes ensemble sätter igång Gröna hissen. Så här några glimtar från museet som domineras av hitplacerade byggnader, bland annat från det gamla Helsingborg. Under högsommartid får museet extra liv av aktörer i tidstrogna kläder. Inredningen från det gamla apoteket Kärnan finns här med en apotekare på låtsas. I tryckeriet kan man beställa saker och ting året om på riktigt. Också på riktigt kan man handla i Hedströms handelsbod. En strut karameller kanske. Harlyckesmedjan låg en gång på Ramlösa vägen i stadens utkant och hit kom hästar för att få nya skor. Och Lillarydstugan från 1600-talet fanns i Perstorps socken i Skåne. Här är man i full gång med att slå gräs och härsa det. Mitt i allt sammans ligger sedan 1787 herrgården som med sina omgivningar donerades till Helsingborgs stad. Detta gjorde friluftsmuseet möjligt 1923. Till herrgården hör lövgångarna som anses vara unika. Ängen med de vilda blommorna är vida känd. Här finns exempel på mycket av Skånes vilda flora både från igår och idag. Via rosariet närmar vi oss teatern den här julikvällen. Och på tal om rosor. Mängder av sådana har strötts på årets föreställning, Gröna hissen. Gröna hissen är Eva Rydbergs 17:e uppsättning här på Fredriksdalsteatern. 6 dagar i veckan spelas pjäsen inför fullsatta hus. Handlingen utspelar sig på 5:e våningen i en fastighet någonstans i Helsingborg. Här möter vi Eva Rydberg och Fredrik Dolk. De har spelat tillsammans här många gånger tidigare. I pjäsen är de John och Vivianne Laurin. Och de är inte utan äktenskapliga problem. Johan Ulveson och Anna-Lena Hemström gör båda sin första Fredriksdalssommar. Som Bosse och Alice Edstrand har de också sina problem i äktenskapet, fast tvärtom. Mikael Ahlgren är stockholmaren som via olika teaterstationer nu har bosatt sig här i stan där han har byggt sitt hus själv. Ingenjör Willy Lyning är inte utan skuld i de två andra parens problem. Kalle Rydberg och Christian Nilsen, unga men gamla rävar här på Fredriksdal. Kalle har förresten skrivit föreställningen sångtexter. Som flyttgubbar har de också sina problem. Arbetstider, fack och sånt. Birgitta Rydberg, tidigare Johansson, och Robban Rydberg, tidigare Karlsson, passade på att någon dag före repetitionerna gifta sig. Hembiträdet Brita och Stockholmskisen Arthur har definitivt inga problem. Problem har inte heller det här gänget som sjunger och dansar. Okej, 1, 2, 3. Oh yeah! Nu trycker vi på knappen och tar gröna hissen upp till 5:e våningen. En kväll på 40-talet, då hände något galet här på våning 5. Hissen är trots hög moral en natt av röda val. Här bor Alice och Bosse Edstrand, ett par med en drinkvagn, här på våning 5. Här är alltså deras vrå, låt oss stiga på. Vem vet vad som händer på kvällen? Ska någon ställa till med en scen? Handlingen må vara en komedi, men nu
nya minnen på våning fem och hissnande gröna hissar. Man hör hur de gnisslar om smarta goda råd. Ingen är väl klaustrofob, vad bra då vet vi det. Oh yeah. Så känner sig någon vissen, ta de gröna hissen upp till våning fem. Tänk nu bort all tid och stress och se vad som ska ske. Oh yeah. Nu svingar vi lägenheten och anger lägenheten. För nu gör hon Rita André. Ja, Brita. Är frun hemma? Ja, ett ögonblick. Det är ingenjör Lyning på besök. Jaha, ja, men be honom komma in. Ja, ni kan komma. Alice! Åh, Willy, så roligt! Vilken överraskning! Det är överraskning? Jag ringde ju igår. Väntade du någon annan nu? Dummer. Men om man väntar på något gott väntar man alltid för länge. Kan fru Edstrand tänka sig att gå på teatern ikväll? Jaha, ja, det beror ju på vad som bjuds. Fan, ger ett anbud. Va? Heter pjäsen så? Ja, det är en komedi. Det är den nya chefen som själv regisserar, Ingmar Bergman. Hörde du, ung och rysligt fräck, sägs du surre, surre, surre. Det låter lovande. Ja, på Stadsteater. Ja, varför inte? Och vad säger Bosse? Bosse går väl aldrig på teater, det vet du väl? Ja, det vet jag. Men vad säger han om att du går med? Ingenting. Jag frågar honom. Han är inte hemma. Han kommer aldrig för en 19.02-bussen. Jag är aldrig senare heller för den delen. Alltid lika pålitlig? Absolut, i alla lägen. Och med Brita i huset? Brita? Vad har hon med saken att göra? Ja, hon går ju lös mitt i lägenheten, har du väl sett? Ja, men Bosse reagerar väl aldrig på något som springer löst i lägenheten? Åh, jo! Åh, nej, du talar med en expert nu. Hur länge har ni varit gifta? 2 år? 3 till våren. Vi gifte oss i mars. Det regnade. Ja, men det ljusnar väl under bröllopsresan? Nej, det regnar hela vägen från rådhuset till hälsovägen. Ja, och där bytte vi från spårvagn till taxi. Bosse hade ju en 2-rummare på Tågaborg på den tiden. Ja, men sen då? Ja, sen flyttade vi hit. Va? Du menar smekmånaden? Ja, vi hade ju pratat om att flyga till Stockholm, ha en mottagning på Rich veranda, bröllopssviten på Grand, och morgonen därpå skulle vi stå på balkongen som nygifta och vinka till kungen och slottet. Ja, så blev det intern revision på firman. Ja, och Bosse är ju väldigt lojal och han tyckte säkert det var minst lika kul som Rich Grand och Gustav V. Hur kunde det bli så här? Ja, jag vet inte. Han sa ju aldrig något om det före bröllopet. Vilket då? Att han var så himla tråkig. Nej, men det är väl heller ingenting man tar upplysning om. Älskling, jag har inte berört det här tidigare, men du är väl inte tråkig? Sånt trodde jag märktes. Ja, jag vet inte. Men jag kanske var besviken just då. Kanske var det så enkelt som att han bara dök upp i rätt ögonblick. Punktlig redan då. Nej. Ett glas, någonting skulle sitta fint nu. Mm, det förstår jag. Vad vill du ha då? Tack, gärna en whisky. Hopp. Vilken fin tobak Bosse håller i med. Ja, det är inte Bosse som håller, det är jag. Bosse håller ingenting. Bosse röker inte, Bosse dricker inte, Bosse... Nej, men herre min, jag kan väl inte prata om något roligt istället för att bara traggla igenom allt vad min man inte gör. Jo, visst. Gärna. Vi kan ju alltid prata om... Paris. Nej. Den lilla gränden nära Place Blanche. De färgade lamporna i kastanjeträdet. Månen. Musiken från den mexikanska orkestern. Da-da-i, la-dam, da-da-da-di, da-da-da-i, da-di-da-da-da-i, da-di-da-du. Och jag och Alice. Tack! Men om jag ska hinna klä om till teater får jag nog skynda mig på lite. Självklart. Dansar Bosse. Bosse sköter sitt arbete. Han samlar på frimärken.
Han läser tidningen, han löser korsord, han lägger pussel. Men dansar, nej, det gör han nog inte, nej. Alice, älskling, jag vet att jag svek dig den där gången, men jag hade ingen möjlighet. Jag vill inte veta. Den gången i Paris, då var det vår, jag var kär. Nu är det Helsingborg, det är höst och jag är gift. Du kan ju omöjligen vara lycklig. Jag har inte sagt att jag är lycklig, jag sa att jag är gift. Vad är det som håller ihop ett äktenskap då? Är han en god, äkta man? God? Ja. Det räcker inte. Han är enormt god, otroligt. Vi har aldrig ens varit i närheten av ett allvarligt gräl. Jag är inte från hans sida i alla fall. Fy fan. Tro inte att jag inte har försökt. Jag har ju prövat allt. Ynkliga småaktigheter, grova förolämpningar, grundlösa beskyllningar. Ingenting hjälper. Men självklart, älskling. Ja, du har ju rätt. Jag har inte rätt. Det är han som har rätt. Han är så satans perfekt. Men det här måste ju du ha känt till från början. Nej, ingen kvinna vet hur fruktansvärd en man kan vara för han har varit gift med honom. Ja, för inte förrän då han avslöjar sig som det färglösa mähä han dolt bakom ett oskyldigt yttre. Nej, men tro inte att jag inte vill se upp till min man, tvärtom. Men jag har ingen lust att få nackspärr av och snuggla upp på hans jädra skinande gloria. Alice, gift dig med mig. Jag kan inte, jag orkar inte med två män. Jag menar att du skulle skilja dig från bosser. Jaså, ja, men nej, jag kan inte det heller. Nej, nej, nej. Han tycker för mycket om mig. Ja, bosse har ett enda förlåtande drag. Han älskar mig. Tänk över det. Det har jag gjort i snart 3 år. Nej, men herre, jag måste skynda mig på nu om jag ska hinna klä om till teatern. Hämtar du mig vid 7-tiden? Ja, visst, självklart. Mm. Jag lovar, jag ska uppföra mig som en gentleman ikväll efter teatern. Inte du också? Jag är strax tillbaka! Ja, Brita, jag går på teater ikväll. Teater? Ja, teater. Om jag vill berätta ifall Brita har några synpunkter på mitt val av kvällsnöje kommer jag låta höra av mig. Ja, jag tänkte bara i med att ni har... Nej, nej då. Jag tänkte inte då. Nej, så bra då. Om då Brita istället kunde göra ordning någon enkel kvällsmat och ställa i skafferiet för två. Ja, men en kycklingssallad. Ja. Kycklingssallad? Jaha... För två? Ja, två. Ett, två. Okej. Två. Två! Nej, men snälla! Hej, älskling. Hej. Jag är klar. Du är redan hemma, när kom du? Jag tog 18.07-bussen. Jag tänkte att det var lika bra att vara omklädd i god tid. Varför ska du vara omklädd? Jo, du förstår. Att jag är nästan säker på att John kommer i smoking. Det var lite hans grej, han kom alltid så. John? Ja, John Laurin. Du har väl inte glömt, älskling? John och hans fru har ju flyttat in här i huset. Och så träffade vi dem i trappan häromdagen och då bjöd vi hem dem. Åh, herre, men det har jag glömt. Nej, det var inte ikväll. Jo, det var det. Det ska bli riktigt roligt att träffa honom igen. Nej, du har fel. Det var inte ikväll. Jo, det var det. Det var imorgon. Nej, det var idag. Ikväll klockan 19.30. Ja. Ja. Men då får du stanna ensam själv och vänta på dina gäster. För att jag har bestämt att gå på teater med Willy. Nej, men älskling, det var ikväll. Ja. Du, det ser inte bra ut om du inte är hemma när vi får gäster. Jag har bett Brita ta hem hummer och champagne och lite annat gott. Ja, jag hör inte vad du säger. Jag klär om. Vill hämta dem en kvart. Men snälla, jag tycker verkligen inte att du ska gå. John, det är min äldsta vän från skoltiden. Jag har aldrig träffat hans fru. Men nu är det meningen att vi ska återuppta vår gamla vana att umgås. För
Förbjuder du mig? Nej, verkligen inte. Det vet du att jag aldrig jag vet inte. Vi kanske kan förklara för Willy, va? Så kan han stanna här och ha trevligt tillsammans med oss andra. Det blir ju inte riktigt detsamma. Jag kan avstå från min hummerhalva. Jag tar en leverpastejsmörgås istället. Med gurka, ja. Och sen kan vi gå på den där föreställningen en annan kväll, va? Allesammans istället. Det är ju mycket trevligare om man går tillsammans allesammans. Vad var det ni skulle gå på? Sa du något? Det ska visst bli uppklarande imorgon. Bo-Göran Ingmar Edstrand, lyssna på mig. Vad vill du, Alice? Jag vill skiljas. Skiljas? Ja. Från mig? Ja, från dig. Ja, men du menar inte skiljas på riktigt? Jo, på riktigt. Det är allvar. Vad har jag gjort? Ingenting. Jag kan faktiskt inte komma på någonting som du skulle ha gjort. Och det är det som är så hemskt, för du kommer aldrig att begripa det. Jag begriper nog. Men har jag gjort någonting så vill jag i alla fall säga att jag i så fall inte har menat det. Det enda du har gjort, Bosse, det är att du har gift dig med mig. Och det är det enda du aldrig skulle ha gjort. Det är slut nu. Jag förstår, Alice. Du menar det på allvar. Men då ber jag dig att tänka igenom det en gång till. Så att det inte är förhastat. Självklart ska du inte fortsätta vara gift med mig om du inte vill. Men jag tycker ändå att du ska tänka igenom det en gång till. Du förstår, Alice. Jag älskar dig så väldigt, väldigt mycket. Alice. Kunna få skiljas i fred, eller? Jaha, jag öppnar. Ja, det är gästerna, Laurins. Hej, alla glada! Så, in med dig. God dag, Fredstrand. Angenämt. Jag heter John. Alice, välkomna. Tjena, Bosse, hur är livet? Ja, tack, bra. Välkommen, fru Laurin. Tack. Vad roligt att ni kunde komma. Ja, men det är precis det vi inte kunde. Ja, vi kommer bara för att säga att vi inte kommer. Alltså, det är så förskräckligt pinsamt, och det värsta är att det är mitt fel alltihop. För då när vi träffades i trappan och ni bjöd oss, så visste jag inte att John skulle gå på styrelsemöte samma dag. Ja, alltså idag, så jag har inte kunnat påminna honom att vi skulle säga nej tack då när ni bjöd, alltså. Ja, så att alltihop har blivit fel, för John ska ju bort. Ja, så bort någon annanstans, inte hit. Nej, just utan, styrelsemiddag, ja. Jag avskyr det, men det är inte sånt man bestämmer själv. Jag hade mycket hellre stannat här hos er. Ja, men då kanske det är tur i oturen att vi också har förväxlat dagarna. För när jag ikväll påminde Alice om att ni skulle komma, så visade det sig att hon redan tackat ja till teatern. Teatern? Ja, inte att spela, utan att gå på. Hon går ju inte uppe på teater, utan man går in. Man sitter i rader och tittar. Ja, inte med mig, utan med en bekant. Jaha, på så sätt. Ja, men fru Laurin kan väl stanna kvar ett tag med min man, så kan väl ni två bekanta er med varann. Nej, det går inte alls, nej, jag går ingenstans utan John, det gör jag inte. Nej, det gör du inte, älskling. Kan inte få ni till det bara. Hon kan inte slappna av och roa sig om inte jag är med. Jaha, ja. Vi står säkert och sinkar för Edstrand. Nej, inte alls. Men säg Alice. Tack. Vivianne. Ja, fast mina vänner säger Vivi. Ja, men då gör jag det också. Vivi. Ja, vad är det? Men Vivi och jag kan väl språka svid medan jag får lite rouge på kinderna, så kan väl John och Bosse underhålla varann. Ja, men nu när de äntligen träffas, gamla kompisar. Ja. Hinner du, John? Ja, det ska nog gå bra, tösen min. Ja, och om John inte är kvar när vi kommer tillbaka, så kanske Vivi själv kan ta sig ner en hel våning utan honom. Jag menar, det är samma trappuppgång. Han var inte för säker. Den här lilla gosetösen går ingenstans utan mig. Nej, det gör jag inte. Fast just nu gör jag ju det. Hej då. Ja. Jaha. Pratar ni om på firman nu för tiden då? Det har kommit helt nya signaler från Livsmedelsverket. Prisregleringen på spannmålsutsäde kan mycket väl komma att upphöra. Det är väldigt spännande. Ja, nu går det på reklambyrån. Jo då, kontorna stiger. Ja, då har vi sett vår nya slogan för salveplast.
Låt inte såret vara. Den kom jag på. Jaha. Jag har väckt mycket uppmärksamhet. Såret vara. Det är vits. Jaha. Ja, just det. Just det. Hörru du, nu skulle du sitta fint med en liten stramare, eller vad säger du? Ja, jo, jo, det skulle det nog. Ja. Det är bäst att du blandar den själv. Ja. Det är Alice som är bra på drinkar. Själv smakar jag aldrig. Nej, nej. Du håller på dina gamla principer. Ja. Eller är det principerna som håller på mig? Som Alice brukar säga. Ja, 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 ja. Vad är det, Bosse? Vad har hänt? John. Ja? Du är min äldsta vän. Ja, kan jag hjälpa dig på något sätt? Du var den första jag skrev till och berättade att Alice och jag skulle gifta oss. Ja, jag vet. Så gör vänner. Och du var den första jag skrev till och berättade att Vivi gett med sig. Gett med sig? Skrev du så? Ja, eller hur man nu ska beskriva det. När vi förlovar oss. I alla fall, nu när vi har kommit närmare varandra. Jag är i trappan, menar jag. Så vill jag att du ska bli den första som får reda på att det är slut. Vad är slut? Mitt äktenskap. Alice lämnar mig. Har hon sagt det? Ja. Hon sa det alldeles nyss. Jag vill skiljas, sa hon. Sa hon varför? Nej, jag tror att hon tröttnat på mig. Kan du begripa det? Ska jag vara ärlig? Ja, visst. Jag är inte förvånad. Vadå, menar du att du märkt något utan att säga det till mig? Ibland så är det bäst att låta händelsen ha sin gång. Då har den drabbade lättare att ta till sig den nödvändiga informationen. Vadå för information? Ja, i ditt fall... att du tagit Alice på fel sätt. Och hur vet du det? Ja, jag menar att din grundläggande attityd bäddat för problemet. Kan du vara lite tydligare? Okej. Jag menar att du varit en alltför god make. Snäll, god, trogen, pålitlig och fullständigt förutsägbar. Ja, ja du, det har jag. Det har jag verkligen. Destination undergång. Ja, men du har ju tråkat ut henne med din regelbundenhet. Det är rena döden för ett fungerande samliv. Det är alldeles för lite hejsan svejsan kring dig. Hejsan svejsan? Exakt. Hon har varit för säker på det. Har Alice någonsin legat vaken hela natten och undrat var du håller hus? Nej, vi sover ju bredvid varandra. Alltså, har hon någonsin väckts 4 på morgonen av att du förgäves försöker hitta nyckelhålet med din nyckel? Nej, vi har aldrig badrumsdörren låst. Jag klarar mig till 6-7 på morgonen, det är inga problem. Så du är hopplös, alltså. Vadå? Du, får jag ställa en allvarlig fråga? Ja, ja, visst. Har du aldrig bedragit Alice? Bedragit? Varför skulle jag bedra min egen fru? Aldrig minsta lilla lustlön? Nej, ja, ja. En liten önpunkt där, eller? En gång. Ja, ja. Måste du veta? Du avgör själv. Kommer du ihåg den där ringen? Den med safiren? Ja, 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 den glömmer man ju inte, nej. Jag visste ju att hon tyckte att den var väldigt fin. Ja? Jag sa till Alice att den kostade 5 000. Det var inte sant. Ja, vad fan, vi har väl alla tagit i lite överkant någon gång. Den kostade dubbla. Va? 10 000? Ja, jag ljög för henne. Hur fan inte klok kallar du det för att bedra sin fru? Jag ville så gärna, men vi hade inte råd, så jag lurade henne. Jag, mitt svin. Jag menar ju naturligtvis om du har bedragit henne med någon annan kvinna. Det har jag ju redan sagt, varför skulle jag göra det? Ja, men för fan, för att du fick lust. Lust? Så du menar att det skulle vara förenat med lust att bedra sin fru? Ja. Nej, vet du vad det är. Har du bedragit din fru? Nu handlar det inte om mig, alltså. Va? Men ni som verkar så lyckliga. Ja, vi är lyckliga. Och det beror på att jag håller Vivi på halster. Hemma hos oss är det inte hustrun som går på teater med en annan man. Hemma hos oss blir hustrun hemma, medan mannen går på styrelsemiddag. Styrelsemiddag? Där ordnar man driften. Gör ni inte det på kontoret? Ja, har väl hänt där någon gång också? Nu förstår inte jag. Varför pratar vi om styrelsemiddagar? Därför att de är inga riktiga styrelsemiddagar, de är bara svepskäl. Ja, ja, ja. För vad då? För att komma hemifrån din korkskalle. Andra skyller på den slår sig. Supporterklubbar eller turkiska bad. Huvudsaken är att man får ett alibi för en fri afton. Ja, ja men då förstår jag. Ja? Fria, men så har vi det också. Aha. Alice går på teatern med Willy så får jag en fri afton och kan pyssla med min frimärksamling. Ja.
jag ger upp det här. Nej, nej, men jag gör inte det. Du måste hjälpa mig. Jag vill inte att Alice lämnar mig. Bosse, lita på mig. Så här är det. När jag går på styrelsemiddag, då gör jag Vivi orolig. Hon ligger där hemma i sängen och så spekulerar hon över vad hennes man kan ha för sig. Herregud, tänker hon. Tänk om John innerst inne är en sån här internationell playboy som i hemlighet rumlar runt i ett harem. Ett harem? Men där måste man vara snöpt för att komma in. Det är oroligt att du ska komma in. Snälla, du hänger inte upp dig på harem. Jag menar bara att det är bra med sus. Du tror att man är intresserad av andra kvinnor. Ja, ja, ja. Vem skulle det kunna? Skitsamma vem? Bara hon är snygg. Kasta dig ut i natten, grabben. Sök upp ställen där kvinnorna spelar på strumpebanden. Kom hem med lite läppstift på kragen och en sång på läpparna. Jag kunde inte sjunga ens i skolan. Jag fick sortera psalmböckerna istället. Det handlar ju inte om att ha röst. Det handlar om vilja och lust. Kraftigare, modig barn. Gaspedalen i botten. Och kom ihåg, it don't mean a thing if it ain't got that swing. Yeah! Det är så det går till överallt. I Paris, London, New York, Rio de Janeiro. Överallt beter sig män som män. Du har visst varit överallt i världen, du. Det räcker inte. Mer än så, grann. Mer än så. Och det är därför jag vet vad du behöver göra. För att bli den typ av kar som kvinnorna faller för. Och som Alice fallit för. Har hon? Ja, men det måste du väl ha upptäckt. Nej, jag har inte märkt något. Vad heter den där typen hon ska gå på teater med? Willy Lyning. Ja. Ung och snygg. Ja, han ser väl ut som jag ungefär. De är gamla skolkamrater. De har spelat amatörteater ihop. Ja, vad spelar de då? Romeo och Julia. De har varit förlovade med varandra. Ja, och nu går de på teater. Vad ska de se? Fan, ger ett anbud. Honom har jag gjort till min vän. Det är så de börjar och sen gör de sig till mer och mer, Bosse. Åh, den falska ormen. Om jag hade... Alm! Det är telefon. Ja? Ja, det är alltså inte till mig. Nej, nej, nej. Tack, Brita. John, jag är strax tillbaka. Jaha, ja, ja, ja. Så det är Brita som håller ordning på saker och ting här då? Ja. Nej, det är det inte. För då skulle min själ varit en annan ordning. Du skulle sett så många smörjor och krämer hon har där inne. En del behöver sånt, men det gör inte du. Nej, det gör jag inte. Om inte du tycker, för då kan jag köpa en burk. Nej. Skönt att du inte redan gått, för då hade vi inte hunnit säga hej. Du vet att jag aldrig skulle gå utan en kram. Nej, det skulle du inte. Oh, ta nu inte på dig för stort ansvar igen. De utnyttjade de andra i styrelsen. Dagen efter en styrelsemiddag så är du ju helt slut. Ja, jag vet, älskling, men jag kan ju inte låta de andra göra mitt jobb. Det var inte för sen. Jag ligger bara hela natten och väntar på dig. Ja, men sen blir du desto gladare när din jonteman kommer. Ja, och då brukar du fråga, är du vaken, Vivitösen? Ja, och sen gnuggar vi. Ja. Du förresten, Vivi. Kom. Ja, vad är det? Lova att inte berätta detta för någon. Ja, ja, jag lovar. Bosse och Alice. Ja? Ska lämna varandra. Skilja! Nej, tyst! Åh, Gud! Nej, så sorgligt för den stackars Alice. Vad har han gjort? Ingenting. Klart han har haft någon fuffens för sig. Dricker han? Bara om han är törstig. Ja, då är det något ännu värre. Han har förstås en annan buss. Nej, det har han inte. Du måste tala förstånd med honom. Vi har inte ens hunnit börja umgås, så ska du upphöra. Ja. Vi får avvakta. Att lägga sig skulle bara förvärra situationen. Lova nu att du inte med min visar vad du vet. Absolut, jag lovar, men jag skulle bra gärna vilja. Uff, nu kommer han fryser rörligt. Jan, det var till dig. Ja. Det var någon från styrelsen. Styrelsen? Det var en kille som verkar väldigt bråttom. Han sa att han var helt ensam om kön, så han hoppades att du var bra i stöten. Fan! Ursäkta mig ett ögonblick, älskar. Mm. Ja. Alltid i farten. Ja, John är så pliktmedveten. Alltid beredd på en extra insats. Ja, jag vet. Ja, vi kanske ska slås ner. Skulle jag sätta mig bredvid er?
Har ni inte redan ställt till det tillräckligt? Ställt till vad då? Ett äktenskap till exempel. Har John sagt något? Ja, det har han. Jag har visserligen lovat att inte lägga mig i saken. Nu måste väl någon ändå höja ett finger och uttrycka sin avsky. Fy, herr Edstrand. Fy! Vem är hon? Vem? Den andra. Spelar inte oskyldig. Hon bakom. Jag har aldrig varit bakom någon kvinna. Herr Edstrand, försök inte komma undan. Ni har låtit den lockas till dåligheter av kvinnor med hög byst och låg moral. Aldrig någonsin. Nej, och vad är det då som har förorsakat krisen? Ja, det är att jag har varit för god mot Alice. Och på vilket sätt skulle denna godhet ha frestat på äktenskapet? Det har förstört hennes självrespekt. Jag borde ha varit mer hejsan-svejsan. Hejsan-svejsan. Var snäll och spar på vulgariteterna. Tala klarspråk. Ja, jag borde ha varit ute till två på natten och sen kommit hem och letat efter nyckelhål. Och då har de fått ligga här och undra. Men har jag någonsin spelat på strumpebanden? Nej. Har jag någonsin bedragit henne? Nej. Hon har varit alldeles för säker på mig. Jag borde ha gått på styrelsemiddagar. Styrelsemiddagar? Ja, eller badat turk med haremet, det skulle jag ha gjort. Vad menar ni med styrelsemiddagar? Sådana som John brukar gå på. Ja, men då hade hon fått ligga här hemma och spekulera över vad jag hade för mig. Och då hade hon varit lycklig och respekterat mig. Och det hade inte blivit någon skilsmässa. Alltså, ni är så lycklig med mig. Jag är hemskt ledsen om jag har sagt något dumt. Men John sa att ni visste. Nej, jag vet. Eller i alla fall fattat. Tack så mycket, Britta. Nu kommer han. Snälla, säg ingenting. Det är onödigt nu när han ska gå på styrelsemiddag. Nej, nu så måste jag ge mig av. Jaha. Jag öppnar. John, jag vill tala med dig. Ja, vad är det, min skatt? Herr Lyning är här. God kväll, alla glada människor. God kväll, Laurin. Detta är min hustru. God afton, fru Laurin. Tjenare, Bosse. Kom jag olämpligt? Vänta. Ni kom bara förbi. Jag är faktiskt på väg ut. Ja, han har brått. Han ska gå upp i styrelsemiddagen. Tyvärr. Jobbet går ju för allt. Det är väl både ankbröst och småvarmt. Tyckte väl, jag hörde din röst. Förtjusande som alltid. Ja, om John Scott sammanhåll går utmärkt att dela taxi med oss. Ja, tack, gärna. Ja. Kom nu, Vivi. Nej, jag tänkte stanna ett tag och prata med herr Edstrand. Jaha, ja, ja. Som du vill, älskling. Ja. Ja, ha så kul. Tackar. Sluta upp och stirra ner i den där tidningen. Där står ingenting som kan hjälpa oss. Det ska bli uppklarande. Nu är det helt andra saker som ska klaras upp. Jag vill veta allt. Fram med den. Vilken? Sanningen. Alltså den, ja. Ja. Om vad då? Jag vill veta sanningen om Johns styrelsemiddagar och hans turkiska harem. Jag har ju redan sagt allt jag vet. Är John intresserad av någon annan kvinna? Nej, det har han inte sagt. Har han sagt att han ska träffa henne ikväll? Nej, inte alls. Då ska han ju inte träffa någon annan. Nej, ingen bestämd. Någon obestämd? Bara kvinnor i allmänhet, ingen älskarinna eller så. Bara lite damer utspridda över landskapet. Just precis så. Snälla fru Laurin, ta det inte så hårt. Vad skulle ni sagt om er fru gick ut med en annan man? Ja, det är väldigt svårt. Det gör hon ju! Och det låter ni bara ske. Ja. Vad skulle ni göra i mina kläder? Jag vet inte.
Det är ju samma kläder. Men det är en sak jag inte förstår. Vad menar ni med kvinnor som spelar på strumpeband? Det finns väl inga kvinnor som går omkring med strumpeband? Jag har höfthållare. Det har säkert en fru också. Det går inte att spela på en höfthållare. De här kvinnorna som avses, de är väl inte klädda riktigt på samma sätt? Nej. De har mer som... Som en gördel. Som... Och så har de svarta strumpor som slutar strax ovan knäna som hålls uppe av dessa strumpeband. Oh. Och det visar de upp sig? Ja. Och för övrigt, hur är de mer klädda? Säg inte att de är nakna. Är de nakna? Jag har ju själv aldrig varit närvarande. Försök inte, ni verkar vara väldigt välinformerad. Inte alls. Själv lever jag ytterst anständigt och det har jag alltid gjort. Vi har till exempel alltid lampan släckt i sovrummet, så det är så. Då har väl alla. Det är ingenting man kan vara mallig över. Jag blir alldeles förstörd. Jag tänker på att John kanske har varit helt naken han också. Oh, nej, inte det. Oh, inte det. Oh. Snälla nu, hur är det? Jag såg det plötsligt framför mig. John utan kläder. Herregud, en sån syn. Det kanske ska... Vi pratar om någonting helt annat. Tyst. Stå stilla. Vad är det? Nu tänker jag på er som naken också. Jag kan verkligen inte se det roliga i det här. Nej, så ser ni inte heller vad jag ser. Jag råkar faktiskt bli synsk för ett ögonblick. Ja, det var inte meningen. Jag lovar att jag ska behärska mig i fortsättningen. Men läget har ju varit lite pressat. Och det slog väl slint här uppe. Var var vi? Jo, vi talade om att våra respektive börjar intressera sig för andra. Er man går på styrelsemiddagar och Alice hon går på teater med lyning. Och så borde vi kanske diskutera någon form av motaktion. Nej, just det. Något ilsket. Kanske desperat. Just precis så, någonting. Oh, vad kan det bli? Va? Va? Kanske den här? Va? Nu är det min tur. Nej. Det där är vår. Ni får slå sönder era egna saker. Ja, men den här fick vi i bröllopspresent, Alice och jag. Förlåt mig, det är ju ni som ska ha sönder den. Ja? Tack. Det var det jag som... Nej, jag... Det är riktigt trevlig liten byst där. Den får passa sig! Jaha, ja. Vad gör vi nu då? Inte vet jag. Jag kommer inte på något mer. Jag vet. Vi får väl följa John. Följa John? Ja, ut i natten och komma hem klockan 4 och leta efter nyckelhål. Ja, det gör vi. Jag med. Ja. Och bada turk med haremen. Det ska vi. Oh, ja, det ska vi. Ja. Romerskt också. Ja, jag med. In i dimman bara. Ja, in i dimman. Ja. Fast egentligen så är inte jag någon utegångartyp. Inte jag heller. Jag är en innesittare typ. Kan vi inte göra något hemma? Jo, vadå? Det som ska göras. Vad skulle det bli? Jag ska ge dem något att ligga och spekulera över. Något som gör att svartsjukans taggiga klor river i deras såriga inre. Vi ska...
Nu vet jag! Vi ska arrangera vår egen styrelsemiddag. Ni och jag. Ja, det ska vi! Ja, här på denna plats. Ja. Har ni papper och penna? Aha, det ska skrivas med blod. Nej, det går bra med en vanlig blyerts. Det har jag en här. Så här. Varsågod. Tack. Och papper där. Så. Ja, tack. Vad ska vi skriva nu? Jag vet inte riktigt, men vi kanske ska börja med, jag vet inte. Käre John. Ja, det är bra. Det. Käre John. Ja. Så, vänta mig inte hem i natt. Jag ligger över hos en annan man. Din Vivi. Så. Det där är bra. Det kommer få honom att spekulera. Vem är den här andra? Det är ni. Ja, just det. Ja, jag. Ja. Och när jag läser brevet går han hit och då hittar han oss två i en komprometterande situation. Mig med? Ja, alltså, vi måste överraskas i en komprometterande situation. Det vill ni väl? Ja, tack. Väldigt gärna, om det går. Men han sa ju att det gick bra med vem som helst. Ja. Men vi hjälps väl åt. Jo, jag ska göra så gott jag kan. Någon ringde? Ja. Vi brukar vara snäll och gå ner i vår lägenhet och lämna brevet till Ragnhild. Hon ska lägga det på min mans huvudkudde. Ragnhild? Mm. Ligger hon inte själv där redan? Brita, ja? Vad tycker Brita? Ja, bra. Äntligen börjar det svänga lite i det här huset. Jo, jag kanske ska påminna om att det ligger humor och champagne och väntar ute i köket. Ja, och så har jag gjort kycklingssallad på fruns särskilda beställning. Oh, Ida, så vi två också kan ta av den. Var är jag vad den vill med sitt liv? Det är inget som Brita rekommenderar. Inte för en lygna afton. Mat är inte min bästa gren. Vad är Britas bästa gren? Fru skulle inte gilla att veta. Ja, sen sticker jag. Det är ju min friafton. Arthur kommer och hämtar. Arthur, det är festmannen det. Vi får se. Vi kör en testrunda ikväll och så får vi se vad det blir. Vad är det som ska testas? Fru skulle inte gilla att veta det heller. Ja, nej, om inte det var något mer så går jag nu. Ska bara klä om. Ja, god kväll då. Jag tar köksvägen så jag inte stör. Hälsa Arthur! Jag känner mig faktiskt riktigt inspirerad. Och nu, herr Edstrand, nu överlämnar jag mig helt i ert våld. Komprometera mig! Är det något fel? Är jag inte attraktiv? Oj, väldigt. Men fru Laurin får tänka på att vi aldrig har varit riktigt nära varandra förut. Nej. Det kanske skulle göra sig. Ja, vi kan dansa, det kan vara väldigt upphetsande. Kropparnas fysiska närhet, det förstärker körtelfunktionerna. Man får ökad puls. Vissa centra i hjärnan blir hyperstimulerade. Åh, så trevligt. Bland vissa stammar så är dansen inledningen till själva parningsan. Det var inte den jag hade tänkt. Tack. Det vore väl fan om det skulle hetta till. Ja, tiden går och klockan slår. Ding dong.
är klockan? Oh, jag vet att jag slår nog till ett tag. De kommer! Fort! Kom, komplementera! Nej, det var inte dem. Det var nog bara Wallengren på tre. Oh, ja. Fru Laurin. Ja. Vi kanske kunde ta en paus. Tack, gärna. Åh, så äckligt. Jag är rent klibbig. Tjän. Nej, tack. Jag har egen svett. Åh, den sover. Och hör ni, den snackar. Nej, det är hissen. Kom, kompletera. Nej, men jag kan inte. Armen har ju svimmat. Vilka vita och sena. Shh! När frun är hemkommen så backar vi. Ser du någon? Nej. Vi ser er. God kväll, jag vill inte störa. Ja, det här Arthur här ska snart gå. Det är... Oh, alltså det är Arthur. God kväll, Arthur. Morsning. Ja. Ta av hatten. Ja. Edstrand. Arthur, samma här. Han ska bara hjälpa mig ut med nallen, sen ska han gå. Det är... Oh, han får så gärna stanna, det får han väl. Ja, jo. Det går bra. Jaha, ja. Ni har varit ute och roat er. Ja, på arena i Malmö. Ja, det var byggtävling där och... Vi vann! Ja, oh, så fint. Gimpetävling, vad är det? Bygg. Bygg. Gitterbygg. Bygg. Man dansar. Och så vann ni nallen då? Nej, det var vi på tombolan. Priset för byggen är en resa till byggfinalen i Stockholm. Ah, så då ska ni bygga i Stockholm? Ja, jättekul. Ja, då blir det väl på Skansen? Nej, nallen. Noll. Gata Regerings, 74, entré, aldrig ens 10 bagis, Seymour Östervalls orkester, Charlie Norman vid pianot, fattar du? Ja, oh, så där dansar man sånt på Nalén, Gytterbygg. Ja, oh, visst är det, det är fredsigt, det bästa placet på hela planeten. Det kanske kunde vara något för oss, Gitterbygg. Ja, ja, bara man inte ramlar och slår sig. Så. Nej. Fru Laurin, men är inte ni törstig, va? Och lite hungrig? Det är jag. Jag har faktiskt inte ätit sen i morse. Inte jag heller. Men det finns ju mat. De där humrarna, skulle inte de kunna smaka nu? Jag vet inte, jag har aldrig förstått hur man skalar såna. Vi behöver vätska, va? Den saken är klar. Och det finns ju 2 flaskor champagne i kylen. Oh! Men blir man inte väldigt lätt berusad av champagne? Nej, det är bara om man har övat på det. Ta då båda flaskorna! För vi är ju nybörjare! Sådär! Så. Ja, det får bli kycklingssallad à la Brita. Ja, vi får chansa. Oh, men kan vi verkligen äta den? Det är ju deras. Ja, kan han sprätta runt med min fru? Kan vi väl äta hans höns? Ja, nu! Tada! Följ han! Ja! Oh, ja. Tada! Så där, ja. Det här är läskande. Ja. Och så klarnar det hjärnan. Har jag hört. Tack. Ja, ja. Så där. Så, tack så mycket. Tack. Ja, ja. Men skål då. Ja, vad trevligt. Ja. Smakar lite som pommack. Ja. Jag passar på att drick nu. Har man väl öppnat flaskan, då måste man sno sig att tömma den. Annars försvinner bornyren. Och gör den? Bornyren, det är de små bubblorna i glaset. Jaså, ja, det vore ju synd om de försvann. Åh, oh. Oj. Ja. Åh.
Ja, vi kanske skulle ha börjat med ett par drinkar. Ja! För att få en liten kickstart. Men det är inte för sent. Va? Vad ska vi börja med? Nej, nej. Drinkar, det är när man blandar olika sorter. Jag ska visa. Man häller i den här och så skakar man. Ah. Ja, whisky kanske. Whisky är fundamentet till varje allvarligt menad drink. Det säger alltid John. Ni tänker för mycket på John. Ja, men jag blir ju påminn hela tiden. Johnny Walker. Long John. Då är det väl bara att följa John. Ja. Och där föll han i med besked. Ja. Nu har vi då fundamentet. Och då ska vi börja med själva bygget. Vad har vi då på första våningen? Första våningen här? Ja, här i huset. Oh, ja, men där bor en väldigt prydlig herre som heter Hense. Han har visst en herrekupering här i stan. Just det, han handlar med kläder. Då får det väl bli någonting on the rocks. En liten knapp i västen. Sen, och nästa våning. Billsten heter han, bankdirektör. En riktig punfgubbe. Honom mötte jag trappan häromdagen. Det står i tidningen att han fyller år på måndag. Ja, en punschgubbe, då får det bli en skvätt sederlunds. Har du nära din gamla arraksboll? Nästa våning. Det är inte där läkaren bor. Just det, ja. Dr. Wallengren, har vi någon 96%? Eller åtminstone något antiseptiskt. Ja, men den här då? Absolut rent brännvin, det kanske skulle passa. Oh nej, det går inte alls. Jag kom just på att okryddat brännvin måste vara kallt när man dricker det. Det säger alltid John. Kallt som en isbjörns pitt. Herregud! Det jag menar inte! Jag säger aldrig så! Snälla fru, ta det inte så hårt! Alla kan vi säga fel. Inte såna fel! Han säger att det är Sten Broman som lärt honom det. Ja, ja, Sten Broman, då är det sån där akademisk humor. Är den rolig? Ja, de säger det. Jag hade en bekant som spelade trumpet i Spexorkestern i Lund. Och när han blev förkyld, då sa de att han hade fått blåskatarr. Han spelade trumpet och blev förkyld. Tyckte inte jag var roligt? Men förstod fru Lavrin skämtet? Han blåste trumpet, blev förkyld, blåskatarr. Tycker jag lika rejält som mitt. Det kan faktiskt gå på pitt ut. Men vad på ett? Nej! Åh, nej! Lite allvar. Tillbaka till drinkblandningen. Vad var det nu som Dr. Wallengren skulle bidra med till i drinkblandningen? Jag vågar säga något mer. Det blir bara så dumt. Tänk på läkare. Läkare? Varför ska jag tänka på läkare? Tror ni jag är sjuk? Naturligtvis inte. Frågan var vad vi skulle hälla i för läkarens räkning. Åh, ja, visst, jag en drink till Dr. Wallengren. Då vet jag precis. Ja, Dr. Special. Ja. Ja, det var fiffigt. Ja, för då blir det på läkarens inrådan. Ja, det blir rena hälsolyckan. Mm. Ja, då ska vi se. Då har vi kommit till fru Laurins våning. Ja, då är det er tur. Varsågod och väl. Ja, ja, ja. Oh, ja, jo. Parfait d'amour. Ja. Ja, damparfym. Sött och luktar gott. Ja. Sådär, ja. Nu så. Nu har vi kommit till min våning. Då ska jag välja, det ska vi se, vad är det Alice brukar vilja ha? Gin, tror jag. För det kan väl inte vara gin. Det var inte snällt sagt. Förlåt, det slank ur mig. Jag kan vara så där giftig ibland. Fru Lauri, det är något som jag gärna skulle vilja... Nu får ni inte tycka att jag blir närgången, men vi har ju båda oförskyllt hamnat i en situation som fört oss närmare varandra. Och ja, nu är det bara vi två. Fru Laurin, skulle ni ha något emot om vi två... Säg det bara, säg det. Kan vi inte lägga bort tittarna och säga du till varandra? Åh, jo, tack! Och säger jag. Viviane, ja, fast det går bra med Vivi. Tack, Vivi. Ja, vad är det? Tillbaka till drinkblandningen, nu är det bara att sätta igång. Har vi fått med allt vad vi vill ha? Ja, ja, och mer därtill. Fast det är klart, lite italiensk-fransk hetta det skulle sätta piff. Ja, det får inte bli för mycket ren sprit. Då kan vi bli fulla. Men vi tunnar ut det med lite värme och det är svårt. Så. Ja. Då ska vi skaka. Japp.
Ja, nej, drinkarna, inte dig själv. Skaken. Får jag skaka? Ja, skakar ni. Ja. Åh, vad ni skakar. Så. Ja, tack. Ska vi hälla upp det? Nej, det fanns inga likörglas. Vi får ta dem här. Men vi kan dricka sakta. Ja. Fick vi med alla våningarna? Ja. Till och med torkvinden. Men vi kanske skulle montera in en liten hiss. Så glider det lättare. Ja! Så ska ni se här. Titta här. Chartreuse. Oh, den är grön. Ja, det är syndiga saker det. Det här är favoritdrycka för lättfotade parisiskor på Place Pigalle. De sitter på utkaféerna och böljar i sig. Så blir de så där svettiga och blanka. Titta, nu blir det grön. Ja, gröna hissen. Just det. Ja. Gröna hissen. Ja. Ja. Se upp där nere. Nu kommer vi. Ja. Klara, färdiga. Tack! Vem höll i skonsläckaren? Jag var nära att brinna upp! Och jag med. Men det här var gott. Ja, man vänjer sig. Ja. Känner du att det knottrar sig in i näsan? Känner du det? Det är som myror! Ja. Men snälla rare Bosse, min kära vän! Vad är det du har runt om? Runt om vadå? Runt om näsan. Jag känner ingenting. Men nu ser jag, förlåt. Det är ju ansiktet. Jag låter det vara så. Ja. Om det inte generar. Nej, inte ett dugg. Blir det värre så blundar jag. Ursäkta. Ja. Jag tycker att jag själv har skjutit. Själva skjutigheten. Att den börjar bort hos dig där. Nej, gör det. Ja. Får jag säga. Ja, det var väldigt vad det var suddigt där borta. Man ser liksom allt i ett nytt ljus också. På tal om grönt, ska vi ta en liten histur? Vi kan ha få lite mer limonad. Det klarnar hjärnan. Korpran! Ett strand öppnar sig för tjänstgöring. Vilmänniger Laurin Bodra. Uppställning för upphällning. Ska ske, kopran! Så, och de verkställde. Häll upp!
John bjudit på sånt här tidigare? Jag menar, det är ju gott åt. Och bra mår man. Det gör man. Nej, vad är det som står här och gömmer sig? Får du se här nu. Aprikotbrandy. Aprikosaft. Aprikos som är så gott och nyttigt. Doktorn har sagt att jag ska äta mycket frukt. Men det här är bara saften. Så, var du själva aprikosen då? Men har du gott sin kos? Sin aprikos! Vi kanske skulle ha lite mat. Ja. Man måste vara noga med maten för annars kan spriten stiga åt huvudet. John säger att det är där den ska vara. Är den där hos dig? Nej, den är på god väg. Vill du ha lite... Sallad! Ja! Det ser så ledsen ut! Jag tror det är roligt att vara kycklingsallad i det här huset. Nej, det är mycket som det inte är roligt att vara i det här huset. Säger du det? Ja, äkta man, till exempel. Nej. Men visst, det är värre än att vara dressing. Den här. Han var tråkig, ja. Han kommer inte in här. Han får den. Sådär. Tänk du, och vad bord? Va? Tänk du, vad bord? Ja. Eller stol? Va? Eller soffa? Tänk du, vad soffa? Va? Allting. Oh. Ja. Vad håller du på med? Jag försöker hitta balansen. Vad tror du skulle vara tråkigast då, va? Av allting här i detta hus? Dammsugaren. Varför dammsugare? Jag tänkte själv ligga på magen på golvet och bara somna i sig en massa skit. Och du med en elektrisk slang inkopplad i en... Man har nog haft tur, trots allt. Ja, det har du. Ja, det har jag. Jag har haft. Du har haft en väldigt tur. Ja, det har jag. Du har också haft tur. Ja, jag känner mig väldigt tur. Vi har haft tur. Absolut. Du och jag, vi har haft tur. Ja, vi har haft tur. Ja, det får man här. Får man sen? Ja, det tycker jag var så. Du ska vara glad. Ja, visst. Du kan få det! Ja, musik! Oh. Vi måste ha musik! Ja, jag tycker mycket om musik! Ja. Har du violer till mor? Bertil Bo, det är så bra! Musiken, den ska hetsa våra sinnen och få oss att kasta oss ner i lidelsernas brunst! Nej, var det den med Bertil Bo? Ja, det hörs dåligt.
Det är drömmen om Elin. Det gick i kram. Men vi har fler här, ser du. Vi var ju lärare och lyckades förra gången. Ja, vad har onekligen saknat turornas magiska lockelse. Men den här gången är det på allvar. Är du över det? Yes! Ja. Du kan börja med lite munmetoder. Ja, varför inte? Jag dyker ner. Jag kommer inte till. Du har för långa armar. Du får sitta still. Jag har bättre idé. Vi tar fot mot fot med tuden istället. Fot mot fot? Ja. Så där. Kan du ta mig här? Jag tar det var som helst. Lilla gumma. Jag ska av nästa hållplats. Jag ska säga till. Pling. Du. Åh, herregud. Ja. Hade jag inte sett dig själv så hade jag aldrig trott att jag satt där. Tack ska ni ha, båda två. Vilka? Du och du. Jag är bara en. Du har två ansikten. Det är inte konstigt att jag måste gå hemifrån om hans fru har två ansikten. Kan ju aldrig bli tyst hemma. Varför har du det? För att jag inte ska känna mig så ensam. Men du kan ju bjuda hem någon. Men snälla du, vad är det nu då? Det är min fot. Vad är det med din fot? Jag har tappat min ena fot. Har du tappat din fot? Ja, högran. Jag har blivit en enfoting. Hur ska jag kunna visa mig för folk nu med två huvud och bara en fot? Spärra alla utgångar! Ingen får lämna lokalen! Var hade du den sist? Där nere! Precis där benen tar slut! Var borde den vara här? Men titta här du! Här är skor! Då måste foten vara i närheten! Ser du någon? Jag sitter lugnt här, så är det lugnt. Jag ska hålla en liten drink. Yes. Vad ska du med min sko? Vad är min sko? En gentleman dricker alltid champagne ur sin damsko. Vad har vi isen här nu?
Inte nog med att man blir av med foten, och ska man få den för frusen också. Då vill du inte, så gör vi det. Jag vill det. Nej, men det är lugnt. Det är ingen sko på isen. Mm. Vet du vad vi ska göra? Vi går och lägger oss istället. Ja! Vi ska ju komplementera varandra. Då går man och lägger sig. Det är en klassiker. Särskilt om man är två. Dessutom börjar jag faktiskt bli sömnig. Ja, du kanske hellre vill gå hem. Hem? Vad ska jag hemma och göra? Det gör jag ju så ofta. I så fall den här vägen. Hur är det med foten? Jo, tack. Men du hade ju tappat den. Ja, jo då. Är den tillbaka? Ja, det verkar så. Men det är så dags. Hur så? Nu när jag bara har en sko. Långa pyjamasbyxor. Jag får inte i benen. Det är inte byxorna, det är jackan. Ge mig den! Ja. Tyckte jag inte att det var ovanligt stor gylf? Nej, du, det där, se vänster där. Alltså vänster? Ja, där är sovrummet. Aha. Och nu är det bara att välja sovplats. Efter behag. Efter behag? Alltså, mina behag pekar rakt fram. Oh, japansk inredning. Sängen på golvet. Ah! Och alkohol också. Vilken lyx! Det var väldigt bra. Du är blek, lilla vän. Men du ska inte vara ledsen, för att nu förstår du, nu kommer jag ner till dig. Så bra. Vad det ser ut här, oj. Det är rena slagfältet. Vilka fosterlandets hjältar har icke stupat här? Sjunger man så här. Gror bragdens ära blott på stridens mark, där tappre krigen fuktat den med blod. Kan ej den vapenlösa hälsa stark och visa hjältemod. Det kan han säkert, men han orkar inte, för då ska han sova. Inga närmanden, tack. Aningsrätt på maken, nästan en naken chock. Vim i bimman, vim i galen, vistar påverkan utan fär. In i bimman, vim i hon har gått i däck. Stackars Bosse verkar väck. Kommer händerna smaka bittert? Ja, det får vi se. Inrätta slutet på deras täcka fett. In i bimman, har de båda tappat arvet och etikett. Det är verkligen Bergman.
Ja, men det gör inget. Vi behöver inte slösa med ljuset. Nej, och vi behöver inte prata så högt heller. Han sover där inne. Nu ska det bli gott med något att äta, tycker du inte det? Är det förberett för det? Ja, lite enkelt, jag bara bryter, jag har en kycklingsallad. Ja, men du är en ängel. Ja, jag vet. Det var märkligt. Vilket då? Ingen kycklingsallad. Har vi glömt? Det är ju inte hela världen. Ja, det ska vi minst att ta reda på. Nej, men herregud, hur här ser ut. Ja. Vad är det här? Vilket då? Oh, det här. Ja, det verkar som någon släppt loss ett tag. Och vem kan det ha varit? Ingen aning. Det är ju min frikväll. Jag var på arena och bygga. Och vad är det här? Vilket? Ja, vad luktar det? Luktar? Apa. Vad tycker du här? Brita kan gå, vi tar det här imorgon. Ja. Godnatt! Oh, den människan. Herr Willi, du är söt och gör en drink åt mig. En stor bamse. Ja visst, gärna. En ginfiss. Draja kanske. Ja, vad som helst. Bara en är stor. Japp. Vi kan inte behålla henne, hon är ju helt omöjlig. Värst är att jag misstänker att hon inte är så korkad som hon låtsas. Men snutig, det är hon och det är högst medvetet. Nej men, vill du glaset är tomt? Vad redan? Men jag, då gör jag en nys. Redan? Vad menar du med det? Ja, vad kan jag mena? Snabba ryck. Ja, då får vi hoppas att den här varar lite längre då. Vad pratar du om? Nej, ingenting. Ingenting. Skål då. Ja, skål, skål. Nej, men vad är det med dig? Nej, ingenting. Vill du inte skåla med mig? Jo då, när möjlighet gives. Nu förstår jag ingenting. Är du sur för något? Sur? Jag lider väl snarare av vätskebrist. Nej, snälla Ville, här råder ingen ransonering på dryckesvaror. Du kan dricka precis hur mycket du vill. Om jag nu inte riktigt hänger med i ditt tempo. Du hänger inte med. Nej. Det är väl jag som inte hänger med. Du bäljar ju i det som en flodhäst. Ser jag ut som en flodhäst? Morsa, vad menas med det här? Vilket då? Du har ju druckit. Ja. Ja. Det är bara förnamnet. Mannen är ju aspackad. Morsa, jag vill veta vad som har hänt. Här ser ut som efter en jordbävning och du är berusad för första gången i ditt liv. Jag sa att du skulle passa här. Nej, men någonting måste ha hänt. Det har hänt och hänt. Det har varit lite right on tight. Right on tight? Hejsan svejsan. Hejsan svejsan. Jag tror att det är bäst att jag går. Det här utvecklas till en ren familjeangelägenhet. Utmärkt idé. Stick! Vill du stannar? Jag vill ha vittnes närvaro när det här right on tightandet får sin förklaring. Ja. Jag öppnar. Jaha, ja, då är det dags för kvällens klo att anlända. Är Bibi här? Nej, inte vad jag kan se. Men den här aftonen har ju bjudit på så många överraskningar som vem vet. Hon har inte sovit hemma. Nej. Detta låg på min huvudkudde. Ja, det står ju att hon sover hos någon annan. Ja, men det är väl för fan ingen förklaring. Varför skulle min fru plötsligt få för sig och övernatta hos någon annan? Det har hon aldrig gjort tidigare. Vi lever ett mycket lyckligt samliv. Och vem är den här andra? Det kanske bara ett skämt. Det var ju bara ett förslag. Nog med förslag. Vad är det med den? Han var så när vi kom. Vad har du sysslat med ikväll? Jag har ordnat driften.
Jag har kastat mig ut i natten och spelat på slumpbanden. Precis som du sa att jag skulle göra. Var kvar med Vivi när vi andra gick. Exakt. Följde du henne till hissen? Självklart. Åkte hon upp eller ner? Först åkte hon upp, då åkte hon ner. Hallå, vad pratar du om? Hon tog den gröna hissen. Den jävla skoden. Alldeles genomblöta vatten. Det är champagne. Men... Har fru Laurin varit här och druckit champagne med dig? Kolla nu, han var då ner min baby. Hör du vad jag säger? Det var en förskräcklig. Jag ligger jag på örat och hur fri och full som helst. Och så väckte någon som skriker, hör du vad jag säger? Hur ska jag kunna göra det när jag inte är vaken? Jag tycker jag känner igen de där benen. Vivi, är det du? Är du säker på att du vill ha svar? Alltså, vad har hänt? Väck icke den björn som sover. Vi tar ett allvarligt styrelsemöte om saken imorgon. Nu går jag och lägger mig. Är det någon som kan se om hon har byxor? Nu skulle jag kunna ha dig. De tog ju hand. Alltså, vad har ni haft för er här egentligen? Men det är väl inte så svårt att lista ut i det tillståndet som de är. Lägg det inte i våra tillstånd. Håll du reda på ditt eget stånd. Har du förresten tillstånd att vara här? Det är privat område. Nästa gång tar vi inträdesavgift. Tänk på det. Det är ingen nästa gång. Men nästa gång. Inte då heller. En annan gång. Det blir ingen gång. Oss tänker du inte bjuda, hör du det? Det är skit över mig. Det är just precis vad vi gör. Högaktningsfullt. Nu går jag hem. Ja. Men tänk på hur du är klädd. Klädd? Det kan man väl knappast kalla det. Det är Busses jacka. Varenda jag hittar. Jaha, ja, men sånt beror alltid på var man letar. Jag kom för sent till byxorna. De hade han redan tatt. Man går inte här och lägger sig smoking. Så ni har i stort sett roat er med att klä av varandra. Ja, det var roligt. Det är så väldigt överraskande. Ja, jag vill inte veta. Nej, men jag ska förklara. För du till exempel. Du har en sån där rolig. Nej, jag vill inte veta vad jag har henne. Han är sur. För att jag har gjort precis som han sa att jag skulle göra. Jag trodde inte att du var så jävla dum att du följde mina råd. Och jag nämnde ingenting om min fru. Men du sa vem som helst. Och det är jag. Är det ofint att fråga om härskapet ägnat sig åt liknande övningar tidigare? Bara när du och Willy har gått på teatern. Eller när jag har gått på styrelsemiddagar. Bosse, jag har alltid trott att du i första hand har tänkt på mig. Ja, men det har jag också. Men så finns det andra hand och tredje hand och fjärde hand. Han har tänkt på er flera gånger ikväll, det vet jag. Så det har han lyckats med. Ja, men då tror jag bara en sup. Sen var det bra, jag. Men Bosse, vad är det du har saknat i vårt äktenskap? Kan du svara mig på det? Ja, det,
ett harem. Jag tycker jag gott han kunde ha fått. Nej! Jag vet inte om jag ska behöva stå och tåla mig. Ett litet harem kunde han väl få. John, vill du vara vänlig och ta din fru härifrån innan jag slår in tänderna på henne? Vivi, ta dig samman. Berätta vad som har hänt här inte. Det är ju särskilt. Vi hade en liten fest och sen tyckte Bosse att vi skulle kompromittera oss med varandra. Det tyckte han. Ja, och då gjorde vi det. Nej! Vi måste få klarhet i vad som pågår här om kvällarna. Men de här övningarna kan väl inte ha gått helt spårlöst förbi. Ringde. Ja. Får jag fråga? Har Brita inte märkt något av de övningar som min mak och hans gäst ägnat sig åt här ikväll? Vilka övningar? Ja, det har ju pågått en del festande här som har lämnat vissa spår efter sig, men det har väl ändå Brita märkt. Vad är det för festande? Ja. Så Brita har varken sett, hört eller märkt något särskilt? Ingenting härifrån. Men nu förstår jag ingenting. Jag har ju sysslat med mitt. Ja. Och då är Brita helt bortkopplad från allt annat. Frun känner inte Arthur. Arthur? Yes, ma'am. Har Brita herrar på rummet? Herrar? Nej, tack. Det räcker så bra med Arthur. Hämta ögonblickligen hit honom. Han ska ut ur mitt hus. Men vad är det som pågår här? Har mitt hem blivit förvandlat till någon allmän mötesplats för otyglade orger? Ja, det är både grannfruar och tjänsteflickor, allihop bara tumlar runt med min snälla blyge man. Är det det som sker? Allt det här bakom min rygg? Fruktas. Ja, men jag kanske är en välkänd profil här i stan utan att veta om det. Oh, titta, där går hon ju. Hon som arrangerar ormgropar hemma i salongen. Oh, varenda möbel är förpestad. Ja, vem vet vem som har tumlat runt i de där dynorna? Eller i den där äckliga björnskinnsfällen? Det var det jag tänkte på det så... Oh, säger jag bara... Oh. En sekund till i det här. Vivi, imorgon går vi till advokaten. Vi ska ta ut skilsmässa. Kom här nu. Ja, då. Du tycker det så kan... Hej då, Bosse. Kom. Vivi. Ja, vad är det? Hej då. Hej då. Ja, nej, då ber jag att få tacka för en underhållande afton. Sov gott. Ja, jag ska också gå. Nu blir vi utkört. Men då blir jag ju ensam kvar här. Det var ett tråkigt slut. Ja, men jag hoppas att ni har något lite kul i alla fall. Ja, lite kul. Det hade vi. Men nu blir det nog ensamt ett tag. Ensam? Ja. Nej, men så ska du inte behöva känna. Jo. Här, ta den här. Tack. Varsågod. Fast å andra sidan, ensam är stark. Tänk på det. Just det. Ensam är stark. Tänk på det! Aj, det snurrar runt och huvudet väger tungt. Och jag är bakis. Och jag mår och går fin. Man vill ju helst av allt vara still och spy. Jag borde inte druckit sprit. En dummerit. Aj, jag får nog hålla med. Jag kan ju knappast se. Vi får nog kvida ut vår skakig bakisång. Det är vår skakig bakisång. Trots mamma och pappa, en skakig bakisång. Kung och skakig bakisång. Skitt, skatt,
badudla, dudla, dudla, boom. Halala, badudla, boom, badudla, boom. Kaduatu, badudla, tu. För er som tappar takten och snubbla i trappen, vi tar om igen. Så kom nu loss och häng nu med i vår stånd tillbaka i dans. Åh, oh, varför är man skakig bakis? Så himla bakis. En strunt i det, en ny entré på G. Nej. Jag ser Strands. Nej, han mår inte riktigt bra. Det lär dröja. Frun har varit... Ha! Lite frisk luft. Nej, snälla, släck strålkastarna. Flyttgubbarna är här. Bra, släpp in dem. Ja, god morgon. God morgon. Jaha, är det den som ska flyttas? Bland annat, ja. Ja, nej, den ser tung ut. Det är möjligt, men den ska ner. Alltså, man packar inte väska så tungt. Det är min väska. Ja, men det är någon annan som ska flytta den. Och sånt, ja, det sliter. Men, vad säger du? Ja, vad säger du? Tung. Ja, snacka om. Ja, nej, är det mer sen? Ja, sängen. Ja, men han är här. Herre, det där är ingen herre, det är min före detta man. Han var inte mycket till man innan han blev föredetting heller. Jag är så sjuk, så sjuk. Du, det får bli remmar. Ja. Ja, nej, det får bli remmar. Och det, ja, det kan ta tid. Ja, nästan förstått det, ja. Alice, älskling, är du där? Ja, tyvärr. Kan du ordna en bamyl till mig utan att prassla för mycket med förpackningen? Jo, det skulle passa om jag lekte sjuksköterska och satt här vid sängkanten och badade lilla pannan. Ja, tack. Det vore skönt. Glöm det, snusgubbe! Hallå? Kan ni tala lite tystare? Så hör jag bättre. Ja. Ännu tystare, tack. Ännu tystare, ja. Kan inte bara sitta och vara tyst? Hallå! Oj, jag tog visst en liten lur. Snacka om baksmälla! Nej, nej, nej. Det här är något med mjälten. Ska vi slå vad? Har man arbetat hos konsulbåt så känner man igen en baksmälla när man ser den. Brukade han också vara dagen efter? Ja, han var i alla fall aldrig dagen före. Det hade han inte. Så här sjukt, det blir man bara en gång i livet. Det sa alltid konsen också. Redan efter blir det inte så mycket som en droppe sprit för mig. Ja då, han sa det med varenda morgon. Men han kanske blev bättre trots allt. Jo, det blev han ju. Men inte trots allt, utan tack vare. Vadå? Fanns det något knep? Ja, det kan man väl säga. Vad bestod det i? Ingenting som herrns fru skulle uppskatta lika mycket som herrn. Blir det inte om henne? Hon är inte sjuk. Nej, men hon är här. Ja. Jag gjorde i ordning den här så länge. Vad skönt. Det låter här nästan som konsul. Ska jag ordna frukosten? Nej, nej, nej. Jag får inte ner en bit. Vi får väl se. Det är som dig och det var det. Ja, det är körforten. Ja, så. Ligg nu bara lugnt kvar på här. Det ordnar vi. Fattar inte att de alltid ska packa utan att tanke på att det faktiskt är någon som ska lyftas igen. Ja, man kan ju faktiskt förorsaka yrkesskador. Kan bli min för hela livet. Ja, och det är inte en försäkring i världen som täcker sånt. Ja, nej. Jag får se fram emot en framtid som sjukpensionär.
Så ja, då är den klar. Ta tag i den. Ja, det gör jag. Det är ditt. Gott snack, nu kör jag. Hej! Jag måste dämpa tung. Ah, sluta skjopa. Jag skjopar mig inte. Helt fel tyngdpunkt. Jag måste förbättra. Nej. Åh, hej. Ja, nej. Öppna då, så får vi köra. Kom igen. Åh, jävlar, mitt händer. Aj, hur gick det? Ja, jag är inte falken hela den här ordnar jag. Så är det ju själv, bara upp med dig. Ja, upp med mig. Har du grepp? Ja. Ja, då kör jag. Nej, det gör jag inte. Hallå, är det någon som vet vad klockan är? 10:55. Då hinner vi ju inte innan 11, kaffe. Nej, det gör vi inte. Tycker jag alla organisation. Harry, kom nu. Ja, så har vi. Här kommer jag med godsaker. Ska det ätas? Ja, det ska i alla fall ner på något sätt. Så där, ja. Så ska jag hjälpa han att sitta upp ordentligt. Håll fast i mig, ska jag ordna kudarna här. Så, ja. Och så. Oops, hoppsan då. Ja, och. Nej! Ja, men jag är på väg, jag ska ut, ja. Ja, här, jag ska. Jag håller. Vad håller Brita egentligen på med? Jag skulle bara hjälpa här. Betrivliga inte. Nöjd med betjäningen? Jag ville faktiskt bara... Ja, det är inte så bara det, inte, nej. Är vi klara snart? Så roomservice kan återgå till sitt favoritläge, göra ingenting. Människan! Aj! Förlåt, det var naturligtvis inte meningen. Älskling, va? Vad är du står väl inte där och reser din väg? Tror du jag tänkte stanna efter allt som hänt igår? Ja, det var ju Johns fel. Va? Det var han som sa att jag skulle kasta mig ut i natten. Ja, varför gjorde du inte det då? Istället för att stanna hemma med den där falska tillgjorda vampen Vivi. Om jag bara fick förklara. Då jag fick full förklaring i natt, tack. Full, ja, men du skulle få nykter nu. Spara vältaligheten till skilsmässorättegången, för där gör den säkert succé. Allt jag har gjort, det har jag gjort för din skull. Jag hör inte! Snälla, skrik inte. Jag, jag skriker inte. Nej. Då gör du väl inte. Nej, precis. Kan du inte förklara för mig varför jag inte får förklara för dig? Jo, men visst. Vill du då vara så vänlig och förklara för mig vad det var för ett harem du tjatade om hela kvällen igår? Jaså, det. Men det var väl ingen konstigt för det. Det var bara ett helt vanligt harem. Ja, men du vet, kvinnor med pösiga sidenbyxor barfota med en liten juvel i naveln. Det har du väl sett på bild hur sådana ser ut. Ett helt vanligt harem. Du är banne mig inte klok. Men jag menar, vad jag än säger så blir det fel. Lugn här, jag har sett värre. Ja, nästan i alla fall. Ta det här. Vad är det? Det är ett galopperande ostron. Galopp och så ostron, nej tack. Alltså, det är inget riktigt ostron. Det bara kallas så. Jaha. Ja, egentligen är det ett rått ägg som jag har spetsat med vårstersås och som ska fällas med några droppar vodka. Konsuns favoritfrukost. Den sover man bra på. Det lever. Ja, men det tittar på mig med sitt stora gula öga. Det är bara ett litet ägg. Han är duktig och svel. Jag tror inte han vill. Han stirrar så ilsket på mig. Tänk om han vill milda. Ja, det är det vi får se. Jag vågar inte. Ska vi prova konsulmetoden? Finns det en sån? Han får skylla sig själv. Så ska jag ta en. Kommer ut här. Sådär, jag så. Han är duktig och svel. 1, 2, 3. Där satt den! Känns det bra nu? Himmelriket är nära. Om några minuter har vi det här. Ja, det är hos Edstrands. Det är fru Laurin. Hon vill tala med herrn. Vivi, säg att jag inte är hemma. Nej, tyvärr, det går inte. Herr Edstrand säger att han inte är hemma.
det måste han vara. Hon vet hur han känner sig, för hon känner själv likadant. Säg att jag dog precis. Fru Larin säger att det gjorde hon också. Och det är därför vi talar med herrn. Räcker det inte med att vi slår ihop begravningarna? Hon la på luren. Ja. Men det där gjorde vi bra. Vi börjar bli ett vinnande team, Brita och jag. Ja. 1-0 till oss. Nej. Måste prata. Nej, nej, inte jag. Jag har lovat Alice att aldrig se er mer. Hela natten har jag gått fram och tillbaka i lägenheten och kallat mig fula saker. Och i morse så gick han sin väg. Ja, han skulle väl på styrelsemiddag. Säg inte så, det gör så ont. Det gör så ont. Är det huvudet? Ja, det är mig. Vad gör du mer ont? Själen. Själ? Ja. Så. Då blir det vanligt vatten. Och lilla flaskan har vi under huvudkudden. Tack, Brita. Det ska jag komma ihåg. Färdig med den, ja. Tack. 2-0. Är det med henne har hon gått på kurs? Nej. Jag tror att det är medfött. Det är bara jag i hela världen som inte får någon hjälp, och jag är den som behöver den bäst. Var är han? Hur får jag tag på honom? Jag menar, ni gamla vänner, ni känner till hans vanor. Ja, men jag vet inte vad vanorna har för telefonnummer. Säg inte så. Vill ni vara vänlig och gå härifrån? Min fru uppskattar inte damsällskap, i alla fall inte mina. Varför säger ni ni? Igår sa du du. Då var jag full. Nu sätter jag mig här och jag rör mig inte ur fläcken, för ni hittat John till mig. Gå här. Nej, det gör jag inte. Jo, ni måste. Nej. Jo, nej, ni nej, måste nej, gå. Ni måste. Min fru kan komma när som helst. Alice! Vad gör du nu? Ni måste göra mig. Vad? Jag vet. Kan du ropa? Nej, det var inte alls bra. Vad gör vi nu då? Tänk till badrummet, då kan man tro jag inte har något under. Jag har inte heller. Vad ska jag säga om hon hittar mig? Men låtsas som ingenting, gurgla. Gurgla? Ja, det kanske var något. Jaså, var det bara du? Bara! Tror du att det behövs fler för att slita dig i stycken? Var det Vivi? Visst, ja, Vivi. Ja, min fru! Ni kanske hann bli bekanta också igår. Jo då, det är väl hon, den lilla halvblonda. Nej! Nu vaktar du dig jävligt! Hela natten har jag vandrat som en osalig ande här och planerat in det. Och helst. Och det tog lång tid innan jag kom på det absolut grymmaste och bästa. Jag ska tvinga henne att gifta sig med dig. Nej. Värre straff kan ingen av er få. Men först vill jag få förmånen att strypa er båda långsamt. Men hon är försvunnen. Hon hade gått. Och då tänkte jag, tänk om det är så välsignat lyckosamt att hon är tillsammans med dig här just nu. Då skulle jag få min dubbelhämnd på en och samma gång. Jag förstår din irritation. Ta! Men du ska tänka på att jag endast handlat på dina rekommendationer. Ja, men du har gjort det med min hustru. Ja, man får ta det man får. Nej, du kan inte säga det! Ja, vad gör du här? Vivi är försvunnen, vet du var hon finns? Nej, jag frågade om Juan här. Jag har redan tänkt ut vad jag ska göra med honom där. Vill du vara väl och vända ryggen till några minuter? Det här ska inte ta lång tid. Ja, god middag. Låt inte oss störa. Ja, nej. Vi tänkte att det var lika bra att slå ihop 11 kaffet med lunchen. Det är liksom lite mer sammanhängande på det viset. Ja. Jo, men John, vänta. Jag tyckte jag såg Vivi en trappa ner för bara några minuter sedan. En trappa ner? Ja, eller rättare sagt, jag hörde hennes röst. Hon talade med någon i telefon. Vänta tills jag får tag i den damen. Var är Brita? Jag behöver henne. Hon är där ute. Tack! Varför ska jag...
Kan jag komma ut nu? Nej, ni måste in igen. Nej, jag måste ner till min lägenhet. Jag kommer aldrig förlåta mig om man hittar mig här. Och jag kan inte leva utan min jord. Det kommer något. Om ni aldrig som kommer tillbaka får ni inte se mig här. Henrik kastar mig ut från badrumsfönstret. Dumheter. Jo, det gör jag. Ska ni hoppa måste ni gå på vinden och göra det. Det är mycket större fallhöjd där. Hoppar man från för låg fallhöjd kan det sluta riktigt illa. Jag vill hem. Vänta där. Om det inte hörs något så kanske ni kan smita ut den här vägen. Ja. Det kommer någon. In i badrummet. Jag tror att det är Alice. Brita! Det är Alice! In i badrummet. Snabba på. Snabba. In. Så vad ska du? Inte ett djup. Hej. Hej på dig du. Någon som har sett Brita? Brita, nu vet jag. Ja, du menar hon, den Brita. Ja, nej, jag inte, nej. Ja, Brita. Ja, Brita. Men det har väl gulligrisats med henne också, kan jag tänka. Ja, men det är därför min herre så gärna stannar hemma när vi andra ägnar oss åt kulturella begivenheter. Ska man förvänta sig fler överraskningar, kanske? Dörren är låst. Är den? Ja, någon har låst den. Och vet du vem jag tror har låst den? Nej, ingen aning. Kan det vara Knoll och Tott här? Vivi, öppna dörren. Det är jag, Alice. Vivi, den snälla människan, gör som jag säger nu. Ja, nej, ursäkta. Men om jag får föreslå så är det mycket bättre att använda sig av gängse metod. Gängse metod? Ja, om frun prövar den här nyckeln så ska frun säga att det går mycket enklare. Nej. Nu öppnar jag dörren. Snälla, Alice, gör det. Gör det, Alice. Så, vad menade Alice med att Vivi skulle vara i vår lägenhet? Jag vet inte, John. Det kan ju vara så att de ville vara för sig själva, väninnor emellan. Du har inte många minuter kvar att leva, har du fattat det? Nej, hon var inte där. Men jag fick min badkappa. Hej. Va? Var hon inte där? Nej, det var tomt där. Lika tomt som där. Nej. Nej, men det är inte sant. Hon har gjort det. Vivi! John, vad har ni två egentligen hittat på tillsammans? Jag har inte varit så lika sekund sedan ni träffades igår. Vivi! John, jag är rädd för att Vivi inte finns någonstans i huset. Kanske på gatan. Gatan? Ja, nej. Gå inte ner. Det är förskräckligt. Hon kanske syns från badrumsfönstret. Badrumsfönstret? Vad? Alice, du måste lova mig att du går ner med honom. Han får inte möta henne ensam. Nej, men vad dillar du om nu då? Människa! Har de gått nu? Skriker du för? Ni kan inte ha så tur att han är död, va? Kom igen! Sluta spela teater nu! Vad är det för prat om att Vivi skulle finnas nere på gatan? Va? Var hon inte där? Nej, hon var inte det! Stackars människa, redan undansopad. Men vad är det? John, ta bort honom från sängen, jag ska väcka med min. Och ni, hallå mina herrar, om ni inte har annat för er så kanske ni skulle kunna ta itu med det när jag kommer hit för att göra. Ja, vi har ju liksom bara inte kunnat komma till tidigare som en viss ankan. Nej, inte sängen, den rymmer så många vackra minnen. Ja, det kan omöjligt gälla närminnen. Men ta vad som helst, bara inte sängen. Kuddarna ska med också. Nej, men titta här, jo. De gör mig tydligen på många överraskande minnen. Ja, det där var till konsuls frukost. Ja, men det var väl kanske någon liten konsul innan ni delade också. Nu tycker jag frun allt hård med honom. Sängen ska ner med eller utan honom. Nej, stopp. Det går inte för att jag tål inte att flyttas. Jag är sjuk. Jag har mässlingen. Ni vill väl inte bli smittbärare? Nej, alltså. Försäkringen täcker icke skador förorsakade av medföljande ohyra, skadeinsekter eller andra därmed jämförbara små kryp. Ta sängen. Nej. Jag hjälper till här. Förlåt mig, men är det så att oorganiserad arbetskraft ska lägga sig i våra uppgifter? Ja, då kommer saken i ett helt annat läge. Eller vad säger du, Harry? Ja, nej, jag ser ingen annan utväg än att vi får ta en halvtimmes dispens för fackligt rådslag. Mm.
Jo då, så att, nej då. Åh, jag trodde aldrig att de skulle gå. Vivi! Fy fan! Och du ska vara en gammal skolkamrat! Jag har inte hjälpt, han är oskyldig! Oskyldig den! Haremshingsten! Här då är jag gränsen för vad jag tål. God middag! Nej, gå inte, Alice! Det var John som sa att du skulle tycka mer om mig om jag gick på styrelsemiddagen. Nej, men dra upp det där nu igen! Kom nu, Vivi, så går vi här. Nej, jag stannar här! Ursäkta mig för frågan så. Eller stör jag? Det var bra. Jo, jag undrar om jag kan sticka min väg redan idag. Ja, jag skulle vara ledig från och med imorgon för den där tävlingen i Stockholm, men vi har fått låna en bil. Så vi kan stiga ut redan idag, Arthur och jag. Så trevligt. God dag, Arthur. God dag, god dag. Tjena, John! Vad är du här? Jag hörde att du var där igår kväll. Känner ni varann? Va? Nej, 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 nej. Nej, vi har stött på varann några gånger på Hamncaféet. Hamncaféet? Ja, det är ett serveringsställe nere i stan. Det nej, det är ju ett värdshus nere i hamnen med biljard. Han är för fast en klubbmästare i dansk kägen. Oh, där hade du styrelsemiddag hela natten. Nej, alltså Hamncaféet är inte ett ställe man käkar på. Det är med ett mysställe man rundar av kvällen med en öl och ett parti biljard. Väldigt enkelt så, men städat. Tyst och fint. Tyst och fint? Mm. Inga damer? Nej, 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 nej. Hamncaféet är ett riktigt gubbställe. Fast vi har Edith i kassan, hon är en jätteschysst gammal tant. Ja, så att de har medspelare i biljarden kan hon ringa ihop ett gäng. Fast det är inte så vanligt att de kommer i smoking. Men det är klart att Brita får ledigt. Åh, tack! Och lycka till! Tack ska du ha, vi ses John, ha det bra! Hej! Nej. Ja, ja. Typiskt gubbarställe. Och i kassan sitter tant Edith och spelar på strumpeband. Att jag var lite, ja, jag var lite spännande. Ja, men det är du. Det har jag alltid tyckt. Åh, herregud. Är det säkert? Mm. Är allt nu som innan? Nej, det är det inte. Men vi kan förhandla om saken. Det är styrelsemöte en trappa ner om 10 minuter. Nu, passa på, det kan ju bli middag efteråt. Vi får väl se, men var beredd på nattmangling. Så där har hon aldrig gått förut. Nu förstår jag varför du stannar hemma med henne. Är du så dum som du tror att Vivi och jag skulle kunna kompromettera varandra även om vi försökte? Vi är faktiskt fullkomligt talanglösa i det fallet. Nämn ett skäl till varför jag skulle tro det. Därför att du vet att jag inte är en sån jävla bluff som du. Jag skulle aldrig... Nej, du skulle aldrig. Och det är det som är felet med dig. Du skulle aldrig någonting. Därför att du lider av äktenskapsförlamning. Du finns inte för Alice. Du har aldrig funnits för Alice. Jag älskar min fru. Så till den grad att jag måste vara i hennes närhet. Jag andas Alice. Varje por i min kropp får sin näring genom hennes närvaro. Utan den dör jag. Det kallar du att älska, va? Här. Hjärtat. Det är här det sker, förstår du. Inte i porerna. Det du beskriver en slags mask eller eksem. Du får 3 sekunder på dig. Ta tillbaka det där, annars ska du... Förlåt om jag stör. Jag glömde badkappan. Ja, sådär. Nu är du presentabel igen. Ja, tack, tack, tack. Adjö, adjö. John, du. Jag kom att tänka på. Den är bra, den där. Låt inte såret vara. Jag reser bort ett tag. Jaha, ja. Jaha. Så om du vill mig något, då får du ta kontakt med min advokat. Mm. För så fort de juridiska formaliteterna är klara, då skickar han skilsmässopappren. Vad bra. Ja, det är Axén och Hansens advokatbyrå. Mm. Ja, Torsten Axén, om du vill veta förnamnet. Telefonnummer kommer med posten vilken dag som helst. Ja, bekymra dig inte om det där. Jag tar hand om alla formaliteter. Ja, för all del. Du behöver inte köra iväg, men jag kan gå själv. Nej, det var inte alls meningen att köra iväg det.
Nej, nej, men du kan inte komma iväg fort nog, förstår jag. Nej, jag har inte bråttom. Nej, det kanske är någon som väntar på dig. Ja, jo. Jo, men så är det nog. Ja, är det någon som jag känner? Ja, så där. Kan man möjligtvis få veta vad hon heter? Ja, jo. Hon och hon. Hon heter Europa. Och det börjar ju bli möjligt att komma ut och se på henne igen. Det är bara att bestämma när och var. Jaha, ja, men bestäm du. Jaha. Nattåg mot Monte Carlo avgår imorgon förmiddag klockan 11.35. Ankomst dagen efter 08.35. Dubbelsvit bokad på Hotel Bellevue. Ja. Och du har ju redan packat, säger jag. Ja, men det där blev inget bra. Vi hinner göra det bättre. Ja. Ja, vadå? Ja. Jag sa ju att det skulle bli uppklarnande. Ah!